Han har nu bytt spö här. Tacklat upp med 12-fotade CTS D-kuva. Så det står 5-6 på. Samma som det lilla spöet som jag hade innan. Vad har jag då hängt på här? Jo, jag ville testa en skadgetlina som jag hade hemma vid skåpet. Den är på 400 grain. Vilket innebar 26 gram. Lägger vi på en spets där. Nu har jag en intermediate spets. Känns jättetrevlig. Aningen tung kanske med denna spetsen. Och här har en laser, 40 pons laserlina. Denna skadgetlinan är 5,60 lång. Den använder över och kastar. Jättefint. Så det är inga problem. Och ni ser många belackade säga att man inte kastar vanligt med skadget. Men jag gör det. Och det fungerar lika väl som man kör ett par pok. Då fungerar de vanliga kasten också, tycker jag. Denna lina upplevde jag som lite tunn faktiskt. Det här spöet kör jag normalt i en 6-7 årsutgift. Det är lite svårt att få till det här. Som sagt, den kände jag lite tung. Det är konstigt, för att köra OPST på denna på 400 gräns, så den är inte alls tung, tycker inte jag. Men det kastar ju som ett spjut, det är ju ingen snack om det. Ingen snack om det. Så den är helt klart användbar. Och där vi kör vi med knappt 10 de här kasterna. Och det fungerar ju. Den sitter ju riktigt bra. Kändes det som. Ja. Jag vet inte om det kan bli så mycket annorlunda. Nu var den inte. När jag kastade en stund så kändes den inte fullt så tung. Den var ju helt okej att fiska med också. Absolut. Och spöet har ju en väldigt stort grainfönster, om man säger så. Det är ju mellan, någonstans mellan 25 till 35 gram, så det fungerar ju jättefint. Ja. Nu är det snart dags för att ta sig en kopp kaffe, tror jag. Och rigga upp lite tyngre grejer, tror jag. Sagt var, jag sätter en intermediate spets här på nu, så att så, nu har jag gjort så att jag har min termometer här. Jag är lite nyfiken på vad vi har för temperatur i vattnet. Och den visar 5 grader nu. Så det är nog ett tag innan sjön fryser till här igen. Det är rätt så gott att hålla lite koll på detta, att jag håller 5 grader. Kastar riktigt fint när man bara tar det lugnt och vackert. Så känns det jävligt fint faktiskt. Ja, det var en höjda lina detta också. Det är lite kul när man plockar fram det som man hade för ett tag sedan i skåpet.
Och det visade sig att det fungerar jävligt bra. Riktigt trevligt på det. Jag nog på 400 grejen som sagt var, så att den stämde väl bra då. Så tackar vi för det så länge.